Yeah. Vad säger chefer om Scrum? Här är en bild på chefer som pratar. Och inte bara chefer pratar om Scrum, utan alla som har hört någonting om Scrum och provat på Scrum brukar prata om det. Jag tänkte ta några citat här för att prata lite om vad det kan betyda. Den här första chefen säger att jag bryr mig inte om hur ni arbetar, bara ni levererar. Och det kan ju tolkas positivt och det kan tolkas negativt. Det positiva i det här är ju att den här chefen tror på teamet. Tycker att de ska ta beslut om hur de ska arbeta, ska hitta sina egna arbetsprocesser. Och det är det vi vill åstadkomma i Scrum. Det som man vill åstadkomma är att ge förutsättningar för team att bli självorganiserande. Så att vi drar nytta av hjärnorna hos alla teammedlemmar, inte bara hos några enstaka individer. Det som kan vara negativt med det här är att jag som chef, jag säger kanske att jag inte är beredd att ge något stöd åt teamet. Jag är inte beredd att hjälpa till att ge er de förutsättningar som ni tycker att ni behöver. Jag är inte beredd att ge ramar för arbetet. För har vi självorganiserande team så kan det i princip bli vilket resultat som helst. Men om vi sätter lite ramar så hjälper vi teamet att förstå i vilken riktning de ska använda sin kraft. Så det här kan vara bra och det här kan vara negativt. Och det beror lite på förutsättningarna. Det här, chefen som säger till en annan chef att mitt team har högre velocity än vad ditt team har. Det är oftast inte så bra. För vad är velocity? Det är ett mått på hur mycket ett team klarar av att leverera efter en iteration. Och tittar vi på ett mätetal och gör det till ett mål så har vi misslyckats med mätningen. Och att prata om velocity på det här viset, det riskerar det att göra själva mätetalet till ett mål och inte förstå varför vi använder det. Och det visar också att man kanske inte har en full förståelse för att man kan inte jämföra ett team med ett annat. För velocity är väldigt beroende på teamets sammansättning, vad de jobbar med för produkt och vad de har för svårigheter just nu. Syftet med velocity är ju att hjälpa teamet att kunna bestämma hur mycket arbete kan vi dra till oss för en iteration. Och också för en produktägare i en agil organisation att göra någon slags prognos på hur långt fram i tiden kan vi förvänta oss en release. Hur många iterationer behöver vi jobba? Riskerna med velocity är att vi tittar väldigt mycket på volymen av resultatet. Hur mycket lyckas vi producera istället för att titta på kvaliteten i resultatet, vilket oftast är det vi är ute efter. Här är en annan chef. Vi är speciella. Vad kan det betyda? Det kan ju betyda att vi känner att det där att jobba på det här viset, det kanske funkar för dem där borta. Men för oss så måste vi göra lite anpassningar för vi är så pass speciella. Och det kan vara tecken på att det eventuellt är ett motstånd mot förändring. Vi använder det här som en ursäkt för att försöka undgå med förändringar. Risken som det här uttalandet innehåller det är risken att vi kanske döljer problem. För om vi inte funderar på varför vi ska jobba på det här viset så är risken att vi bara säger att vi är speciella så vi behöver anpassa eller inte göra saker och ting. Exempel på det här. Jag har stött på många organisationer där man säger att Scrum är bra för oss. Det är bara det att det här dagliga mötet, det tar så himla tid så vi har bara det en gång i veckan. För vi är speciella. Och det kan vara risk att man döljer problem då. Man frånsäger sig möjligheten att agera på daglig basis, ta tag i saker direkt när det dyker upp och göra det bara på veckobasis. Rätt eller fel, men det är en risk som jag ser. När vi arbetar agilt, till exempel med Scrum, så använder vi ju team. Och vissa chefer säger att fortsätt med de teamen vi har, utgå från dem och hjälp dem att bli självorganiserande och jobba i ett Scrum.
Målet med Scrum är att vi ska ha tvärfunktionella team. Inte funktionella team där vi har utvecklare i ett team, testare i ett annat, ytterligare någon i tredje och så vidare. Utan tvärfunktionella team där vi tar in människor med olika kompetens. Och det är kompetensen som krävs för att utveckla produkten i varje team. Och utgår vi från existerande team så kanske vi missar möjligheten att skapa tvärfunktionella team. Någonting som man kan fundera på också, det är vad ska vi ha för typ av team i förhållande till produkten som vi utvecklar? Ska vi ha komponentbaserade team, vilket innebär att vi är väldigt bra på en viss del i produkten? Eller ska vi ha featurebaserade team, vilket betyder att vi har team som klarar av att jobba i alla komponenter i produkten som krävs för att implementera en viss feature. Och sen kan vi naturligtvis fundera över, ska vi ha team som är samlokaliserade eller distribuerade? Henrik berättade tidigare om distribuerade team och de utmaningar som har ställts inför det. Ibland har vi inget val, men det kan vara viktigt att vi funderar över om vi har val eller inte. Säger man så här så är ju risken att man återigen blundar för problem. När man har jobbat med Scrum ett tag så är det ju väldigt positivt om chefen och cheferna säger hur kan vi på bästa sätt stödja de team vi har. Och det vi vill åstadkomma i Scrum är att vi har lite olika roller, rollfördelningar. Vi har en roll som heter produktägare och produktorer på engelska som handlar om vad. Vi har rollen team som handlar om hur. Och vi har rollen Scrum Master som handlar om stöd. Och det här rollspelet är ju intressant. För är jag chef och det inte finns i någon av de här tre rollerna så jag behövs ju ändå. Ibland så hör man ju en viss rädsla från chefer att om vi inför ett agilt arbetssätt, vad händer med min roll, vad händer med mig? Och jag säger det att chefer lär vi alltid behöva. Sen kanske uppgiften som chef kommer att ändra sig lite grann. Och det finns ju de som på engelska pratar om servant leadership. Det som jag tycker är bra med det här funderingen är att fråga teamet istället för att tala om för teamet. Berätta för teamet om förutsättningarna och fråga teamet vad behöver ni för någonting för att lösa den här uppgiften. Involvera teamet. En viktig roll i det här sammanhanget är produktorrollen där man gärna sätter upp eller ska sätta upp en produktvision, en beskrivning av vad det är vi ska åstadkomma så att teamet kan få vägledning och också få möjlighet att fokusera det dagliga arbetet mot att åstadkomma det här. Och produktvision för mig är lite mer detaljerad och oftast möjlig att uppnå än när vi pratar om visioner i största allmänhet. Det här har jag sett, eller det har jag hört chefer säga om Scrum och gärna då i samband med demonstration och i samband med sprint preview där teamet visar upp resultatet av arbetet. Och jag har fått reaktioner från product owners, från chefer att det här är mer än vad vi har sett någonsin i projekt, mer synlighet än vad vi har sett tidigare. Och det som jag tycker det visar på det är att det är väldigt många fall viktigt att få upp en takt. Och det är viktigt att fokusera på den stora utmaning som team i Scrum har. Nämligen att mot slutet av en sprint, en iteration, så ska vi visa upp någonting som fungerar. För då kan vi få återkoppling på resultatet och vi kan få återkoppling på vårt arbetssätt. Och det vi vill göra i Scrum det är att granska resultatet och arbetssättet och sen kontinuerligt anpassa. Inför fortsatta diskussioner så är jag intresserad av att höra vad ni har hört chefer säga om Scrum och få möjlighet att diskutera, det finns en där som viftar väldigt kraftigt, få möjlighet att diskutera vad betyder det och vad kan det ge för implikationer. Tack så mycket.